Hello, and my name is Gideon, and today I wonder if I should rename myself in Minecraft to Oser only, like only Oser. Oser. Only Oser, nothing more. Only Oser. Tja, och det är Gideon här och jag undrar om jag borde döpa om mig själv i Minecraft till Oser. Alltså bara Oser, inget annat. Bara. Oser. Kommentera där nere. Eller så kan ni ta och rösta här uppe. Så, bye bye. See you next time. Hej då. Ses i någon annan video, tror jag. Hej då.